Tjena och välkommen till del 3. Ja. Jag kan berätta att det blev något fel typ. Ja, typ något buggat. Något buggat. Så typ Fred fick game over, men han spelar lite. Men nu är du inne i nästa bana, va? Yes. Ja, tack. Så nu ska vi köra. Och när jag avslutar inspelningen så är klockan 38 är den. Okay. Wow. Jag var inte beredd på. Inga kommentarer. Nya prenumeranter än. Titta noga nu. Hur ska vi till? Ja, just det. Den är nu. Kan jag? Ja, det kan jag. Ja, vänta, jag måste komma runt. Måste du trycka på den där on-knappen eller? Ja, annars så står han bara still. Kolla, den åker vidare så. Och här ska man ta on. Ja. Oof. Wow. Oj. Jo, yes, checkpoint. Det är det jag hatar med de hjulen, att ibland kan man missa dem. Nej, just det, inte sjunga. Nej, precis. Rick, jag har förstört mitt liv nästan. Genom att... Eller jag har förstört mitt liv. Han är en grym LP, men... Jag kan inte köra Super Mario World utan att sjunga. Är det slottet nu eller? Nej, Donuts Plains 4 är det. Ja, det är en bana innan. Mm. Wow. Wow! Jag visste inte att de skulle följa efter. Det var dung, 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 dung. Wow, det var jag inte med på. Att de ska flyga också. Ja, vi testar bara. Nej! What you doing, man? What are you doing? Nej! My life. Du missade dem. Så lite roligt ut när... Så här, jag brukar nästan kuta. Ja, just det. Uh-oh. Jag gillar inte de här Hammered Bro, men... Wow, jag klarade det. Okej, okay, det går ju att göra så här också. Ja, man kan. Ja. Jag tänkte fråga, är det det enda sättet för att kunna komma upp? Ja, fast man blir av med ett... Kom igen. Så. Man blir av med ett... Nej, en till. Ja. De brukar inte vara så jobbiga faktiskt. Jag slår i min skrivbord. Ja, checkpoint. Oj. Okej, en till så här. Det gäller bara akta sig för de här hammarna. Ja, med. Jag vet inte hur jag lyckas, men jag har typ fått bort musiken. På spelet? Ja, alltså jag hör de här ljuden när han hoppar och så här. Ja. Men jag hör inte musiken in i banan. Va? Skumt. Så det inte är något fel på en latern? Eller vad det? Ja. Jag hör något litet, jättepyttelite, bara musik. Jag fattar inte om det går så här dåligt. Men här är menyn nu. Ja. Här är menyn, hör jag den där. Men om det går så dåligt nu för oss, tänk lite längre fram i spelet sen. Kommer ju svårare banor sen. Morton's Castle.
Wow, jag visste inte att de skulle kunna hoppa. Men så in med dig din. Ja, bra. Okej. Åh. Lyckost. Måste samla lite extra liv nu här. Kan inte dö alltså. Nej. Jag har börjat kolla lite nu på Game Center CX, du vet. Det är faktiskt ganska roligt att kolla på. Jag tror att man inte kan gå med till höger. Nej. Nej men. Kanske. Wow. Det bara tar slutet. Du ska bara springa över till den då. Ja, men jag lyckas. Ja, så. Jaha, det kommer ny. Det bara buggar sig för mig här. Det bara... Man kommer dit. Ah, vad synd. Jag tänkte att det var som Super Mario Bros 3, att det skulle ta lite längre tid. För dem att viggen är. Det tar typ bara en sekund och sånt. Vänta, jag måste kolla. De är störande. Okay, som ni märker så är jag inget bra på Mario World. Det går bra i början, men... Okej. Det är... När man kommit in i en liten bit som jag är bäst. Det var nära. Man får visa lite Mario skills. Alltså igen, är jag bra på något retrospel egentligen? Jag vet inte. Zelda kanske? Nej. Zelda. Ja. Jag har inte klarat Zelda 1. Men jag har varit nära på. Jag har typ kommit till slott 6 eller 7. Men Zelda 1 är rätt svårt också att veta liksom vad man ska och så. Alltså det är bara att... Alltså... Lite vet man ju från man har spelat innan ju. Ja. Och sen så ja, man till exempel man vet ju rätt, alltså man vet ju var första templet ligger. Det gör man ju. Och andra upp med dig då morgon så. Men man vet ju var första och andra är ju. Ja, och sen så lite vet jag ju också var tredje ligger också. Men när det gäller de andra så får man bara ta och gå lite. Och kommer man till ett tempel då, det är typ fyran. Fyran blir lite svårt, för fyran är väl den som där man måste typ åka båt eller vad det är. Fyran? Så Zelda menar. Det är ju Link's Awakening. Nej, alltså jag menar fjärde templet. Jaha, jag tror du menar spelas. Jo. Måste väl åka till båt eller så bildas det en bro eller något. En flotte får man i tredje templet, så för mig. Kom igen nu. Dun dun dun. Wow. Klättra upp på din vägg. Goma liknande karaktär. Bra. Jag känner han likadant. Bra. Typiskt.
Det är alltid så nästan på Mario-spelen att tre slår på huvudet. Så. Ja. The magical number. Number three. Thank you. Ka-dum. Det här är del tre, va? Thank you. Ja, vi kör bara på, va? Vi kör inte en per video, eller? Nej. Det kan ju ta lång tid, liksom, med vissa. Jag vill nämligen säga, se om vi hinner klara, alltså, Viva och Fulfan, har de klarat det än, eller? Nej. Okej. Okay. Inte än. Men snart. Se om vi hinner klara det på mindre delar än dem. Tror inte det. Men hur länge kör de då? Nej! Jag märkte han inte ens. Hur länge kör de då? Jag kommer inte ihåg. Ligger upp någonstans. Någonstans... Ja, skulle man köra Let's Race på detta så hade jag förlorat lätt. Och nu vill jag att ni inte ska se det som en möjlighet att ja, fråga om jag kör Let's Race med mig på detta. Bara för att jag är dålig. Det går inte så konstigt igen. Det går att springa här. Ska du ta ett sånt skal och kasta? Ett skal? Ja, det är skal som ligger där. Ja. Kan du inte ta det? Jo, man kan. Ja, jag tänkte annars på det skalet uppe. Men... Man kan göra så här också. Oh. That is how I roll, baby. Nästan du som har bara klarat alla banor, känns det. Bossen klarade jag på första. Nästa man kan springa. Run! Checkpoint. Härligt. Ifall du skulle dö så får jag en härlig chans. Men får du checkpointen också? Ja. Kanske då. Jag får mig det då. Jag får mig ifall att du fick den när jag... Men jag vill inte ha det där. Men... så. Det är konstigt att jag minns inte när Rekka gjorde den här banan. Eller har han skamit typ eller så? Ja. Mm. Jag har glömt så mycket. Jag tror han är typ sjunde världen eller någonting. Är han? Ja. Åh, typiskt. Är inte åttonde världen den sista? Jo. Då är han ju klar som något. Ja. Wow. Ja, man har glömt lite för mycket när det gäller... Räcka, eftersom att det var länge sedan. Ja, så var. Så man ska springa, men... Det var länge sedan det här gjorde virus. Wow! Pinsamt. Han bara, leap into my arms. Till spökhus. Eller ja, senare blir det sen. Okej. Okay. Swim en fisk på land.
Sen på detta spelet egentligen finns det ju massa sådana här secret exits också, och då kommer man ju på lite andra ställen i spelet typ så här kan låsa upp de här röda blocken och blåa blocken och sådana grejer. Men jag har aldrig gjort det spelet faktiskt. Jag har inte kommit så långt heller, visserligen. Alltså, det röda blocket tror jag är typ i andra världen eller någonting. Men jag har aldrig gjort så när jag har spelat. Nej, jag blir klämd av Nisse. Ja, det är ett sånt där nyckelhål, så är det. Som har sån där secret. Åh, så pinsamt. Det finns inget retrospel jag är bra på. Något finns det nog. Nej. Det är bara att träna, vet du. Så sitter det så. Åh. Varför är det ens meningen att man ska typ gilla någonting? Jag är ändå dull på allting nästan. Naja. Jo då. Jag gillar inte sin bana. Speciellt när det är lite delay också. Jag tycker om simbanan på Super Mario Bros. 1, ja. Var det värd två banor, två och sådär? Mm. Den tycker jag faktiskt, det är den enda simbanan jag tycker om faktiskt. Wow! Det har jag faktiskt glömt bort. Jag har en checkpoint. Nej! Snälla, kan inte du dö så jag får ramla också. Och nu menar jag att du inte ska dö med mening bara för... Så. Jag hatar de fladdermössen. Ja, det är nu. Wow. Crazy! Crazy, crazy. Vad gör jag? Jag tror nog slutet på Ada faktiskt. Ja, jag vet. Oj, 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 oj. Jag har inte ens märkt att klippet har blivit för långt än. Ah, ja, men vi ses i nästa klipp.